Och sen är det ju så att kanske Ruffy training kan minska stress. Man vet inte riktigt. Men Musse Hasselvall, som är kampsportsprofil och tv-personlighet, han ska visa oss hur det funkar. Jag heter Musse Hasselvall och jag är en av skaparna till Ruffy Training. Vi håller hela tiden nära, försöker pricka in ena handen samtidigt som vi undviker att kompisar lyckas ta in den andra. Ruffy Training är ett par träningskoncept som bygger på kampsport. Åh, vad bra ni jobbar! Kom igen lite till! Försök skapa lite rörelse. Inga konstigheter, starka ben. Puss! Det bästa med Ruffy är att det är lätt att glömma bort att man tränar för att man har så roligt. Så ska vi försöka få in så många träffar som möjligt på varandras axlar. Och man är så upptagen med att lösa uppgifterna så det är också så att man väldigt ofta överpresterar. Vilket bra tempo. Grymt, kör vi lite snake. Bröst högt, högt bröst. Us! 30 sekunder av hela eran dag, kom igen! Några sekunder till orkar vi. 2, 1. Woo. Grymt! Härifrån kommer vi med en tät underarmskottning och vi håller nära och njuter av närheten. Jobba först ner i knäböj i en liten bugning. Upp igen, pressa ner. Tänk på att separera den här rörelsen i 2 moment. Så, du kan komma hit helt utan förkunskap och bara köra och ändå få en fantastisk upplevelse. Så riktigt härligt ut det där, Musse. Men jobbigt. Ja, det är jobbigt. Men kan du inte berätta lite mer? Vi ser ju lite grann hur det ser ut. Men vad är Ruffy? Det är ett parträningssystem fast det är mer kampmoment i det. Inbakat. För det blir liksom mycket roligare då. Man är mer upptagen av att lösa de här uppgifterna man får än att tänka på att man tränar. Men det ser ju ganska tufft ut ändå när man så här bär varandra och så. Kan man komma dit som en rookie? Ja, det kan man verkligen göra. För att det finns egentligen inte något så här... det är liksom skapat för att man ska behöva ingen förkunskap. Man ska kunna komma dit och bara köra. Och det är inte speciellt... Det blir så jobbigt som man gör det. Och det är väldigt lätt att dras med. Så att när folk kommer brukar alltid säga, se till att maska riktigt ordentligt idag. Så, alltså för det blir oftast lite tuffare än man har trott. Men det är inte, allt går på tid så man kan välja ett tempo som passar sig själv. Så vem som helst kan komma och köra. Men hur ser passet ut då? Är det liksom uppvärmning? Först en liten kort uppvärmning. Ja, alla blir varma. Alla blir varma, det är garanti på det. Och sen så efter det så är det 4 block. Och de blocken innehåller alltid en parövning där man samarbetar. Sen en kampövning där man kämpar emot varandra. Och sen en fysövning. Bara försäkra sig om att man blir riktigt trött. Så gör man det ett varv till. Så gör man 4 stycken sådana. 5 minuter per block. Men hur många sådana här typ av övningar har ni satt ihop? För det är ändå du har varit med och tagit fram det här. Ja, alltså jag tror att som vi har filmade nu så är vi uppe i kanske 140, tror jag, 150 kanske. Eller ja, någonstans där, 130. Men vad gör just Ruffy träningsmässigt med kroppen som kanske är bättre än andra? Nej, men jag tror att det gör väldigt, väldigt mycket saker som är bra. Alltså förutom att på varje pass tränar du hela kroppen. Och det är inte så specifikt. Nu är de lite inriktade liksom varje block. Liksom, lite så här inriktningar som att det är lite överkropp, det är lite mer ben. Och sen är det lite spänst och rörlighet. Och så slutar det med lite bål. Och jag tror att, men det är inte så, där, det är inte så liksom, du vet, vattentät, täta skott mellan dem. Man får jobba mycket. Liksom. Och jag tror att det är bra i många aspekter. För att när man jobbar så här måste förhålla sig till någon annan människas kropp och balans också. Då jobbar jag också hjärnan samtidigt. Så man tränar inte bara kroppen utan hjärnan hänger med väldigt bra där också. Mm. Och det gör stor skillnad. Och det finns ju liksom forskning som visar på att det faktiskt är så att det funkar på det viset. Sätter du och är liksom för i en maskin och sådär, då jobbar inte liksom huvudet också. Inte vilket gör att man tar med kroppen på ett helt annat sätt. Men det jag tänkte på var lite grann, när man ser de här övningarna så kanske man vill göra det här hemma tillsammans. Och så. Men vad ska man tänka på om man tänker på skaderisken? För det är att man så här slänger upp på ryggen och börjar bära fel och så. Vad är det någonting man ska tänka på? Jag tycker att man ska gå på ett Ruffy-pass först till att börja med. Så kan man börja testa sig själv. Men det är ju liksom, det är viktigt att man håller det väldigt... Jag tycker att det handlar väldigt mycket om enkelheten. Men vi hittar ju hela tiden, jobbar ju på att liksom utveckla Ruffy på det sättet att det ska gå till så att man ska lura folk och göra rätt.
utan att man behöver liksom tjata så mycket om det. Det är lite det som är poängen, för ibland blir det så här, om man säger till någon så här, ha rak rygg när du lyfter, det garanterar inte att man har det. Så man försöker hitta positioner hur man står så att det blir så naturligt liksom. Mm. Och det tycker jag är jätteviktigt, men alltså, sen handlar det lite om underlag också. Man ska vara lite försiktig med underlaget ibland, för är det grus, det är klart att man kan dratta på arslet om det är is. Men jag tänkte att det är ganska mycket närhet. Mm. Vad betyder det i träning? Tänker du att det är något dåligt? Nej, jag tycker att det är bra. Mm. Ja, det var bra. Men det är det jag tänker också. Nej, men det är precis, och det är precis det man tänker. Och det är så att det är faktiskt något som jag har lärt mig av kampsporten. Att alltså, kampsport handlar väldigt mycket om närhet, och det är många som glömmer bort det. Även på en kampsportsklubb så handlar det om det, för det handlar jättemycket om så här, förtroende och tillit och närhet till varandra som inte folk tänker på. För att det är förknippat med så mycket aggression och att det är liksom våldsamheter. Men kampsport är också väldigt, och det är väldigt naturligt i kampsporten. Då ska du få en liten uppgift, för du ska visa Mia lite grann lite senare. Lite övningar och så får du ta den närheten och den kampen med Mia om en liten stund. Jag ska ta hand om henne. Ja, men vad bra. Då stannar du kvar. Vi ska ta en liten